Under de kommande 90 dagarna kommer jag skippa all traditionell gymträning och bara köra calisthenics. Hur mycket starkare kan jag bli på 90 dagar? Kommer jag kunna stå på händer? Kommer jag kunna göra frontlever? Kommer jag klara en muscle up? Det får vi se. Gillar ni den här serien så tumma gärna upp videon så kör vi igång med vecka 1. Så de senaste dagarna har jag youtubat och googlat en hel del och gjort ett eget schema anpassat till mig. Första övningen nu i början kommer vara dips med band med en sekunds paus i bottenläge. Inte för att jag möjligtvis har svårt med dips, men mer för att få in explosiviteten och en skön range of motion. Sen antecknar jag såklart alla mina pass så jag vet min progress, vilket jag kommer avslöja för er vecka 4, 8 och 12. Sen har vi Australian pull-ups, en övning som ska stärka mina pull-ups så att jag eventuellt kommer kunna göra pull-ups upp till naveln som det här. Sen kör jag negativa pull-ups, det vill säga hoppa upp och hålla emot i cirka 8 sekunder samtidigt som jag försöker ha bålen aktiverad. För övrigt, famma bål är ett fult ord. Jag kommer bara säga core framöver. Näst på tur, dead hangs. Det finns generellt mycket fördelar med den här övningen, men mitt syfte är mer för att stärka handlederna och härda händerna så att jag pallar hålla mig själv. Sen har vi armhävningar med vikt på. Jag har faktiskt underskattat armhävningar, men har förstått att det här är the shit. När man kör bänkpress till exempel så aktiverar man inte coren, men med armhävningar så gör man det. Så det är dunderövning egentligen. Frog stance för att bli mer bekväm med att stå på händerna, men även för att få in balansen. Jag tror den här övningen stärker underarmarna också, för fan vad jävla pump man får. Sen har vi handstående mot vägg. Här är också för att bli lite mer bekväm med att vara upp och ner. Känns ju lite otäckt nu i början, men förhoppningsvis så släpper det. Sen har vi handstand pushups i en pike-position. Jag vet att jag gör helt fel här, någonting som jag lär mig lite senare in i videon, men ja. Dunder axelövning om man gör rätt. Den här övningen är helt galen för core. Vet inte om den heter dragonflag eller dragonfly, men just nu kör jag bara negativa för att ja. Jag klarar inte av de som man borde göra. Klassiken, plankan, känns legit som att jag underskattat alla de här övningarna. Av någon anledning så har jag genom åren uteslutit alla core-övningar för att ja, jag tyckte att de varit för jobbiga. Så min core är inte stark. Sen tänker jag att man avslutar passen med lite knee raises. Och det jobbiga med de här passen är fan inte självaste övningen i sig. Det är fan att hålla sig med händerna. Alltså det är så jävla ont. Den här dagen hann jag faktiskt inte med ett gympass. Så det fick bli att dra till Norrköping och kolla på ett UFO-arkiv. Då kom han ner till Moskva från far off, någonstans i Ryssland. Och så lämnade han hela resväskan då, fullproppad med UFO-rapporter. Bro, jag får så här dark web unboxing vibes. Den här jackan har liksom transporterats in i ett rymdskepp. Och va? Det är ju han själv, liksom. Men de har något skrivit under det. Men genom att känna på det här har ni känt på... utomjordisk luft kanske. Du har väntat, det räknas. Jaha, jag vet, jag tänkte också. Back to the gym. Kanske lite konstigt, men dipsen känns mer stabila. Sen vet jag inte om jag använder starkare band här eller någonting, men det känns dunder. Jag var ju även med om den äckligaste smärtan jag någonsin känt. Innan negativa pull-ups känns också mer solid nu när man har kört om ett pass. Uff, kolla formen. Jag la även in den här övningen som jag inte vet namnet på, men den ska vara sjukt bra för att öva till front lever. Ja, sen fick jag väl lite hybris och ja, jag trodde med 100% säkerhet att jag skulle klara en muscle up. Daniel från Latitude 65 kom och visade vart skåpet ska stå. Så... ja, good job. I'm coming for you, man. Lite lowkey snack sådär. Jag och Rasmus körde en liten tävling om vem som kan köra dead hang längst. Faktiskt, sjukt roligt att träna på ett litet annat sätt än att bara kötta vikter. Det är så ont i fingrarna. Faktiskt, även armhävningar känns mer solid nu. Här har jag 10 kilo istället för 5 kilo som på första dagen. Frog stansen känns också mer stabil. Känns som att jag kan hålla nu i över en minut. Här har vi även Rasmus first attempt också. Han hakar även också på calisthenics, så vi kommer få se progress ifrån hans håll också. Och om någon av er vill haka på den här grejen så kommentera, så försöker vi supporta varandra. Han stående mot vägg, ja, fortfarande obehagligt. Den här övningen vart jag faktiskt lite överraskad över. Det kändes verkligen som jag kunde ta upp tårna mot stången om jag ville typ. Progress, yeah.
Här tränar jag med Simon Eimhauser som är placerad andra plats i världen just nu i calisthenics. Så det här passet blir att hämta lite fina gems för att göra en snabbare utveckling. Sen visade jag honom mitt schema som jag gjort. Inte straight bar, alltså som pallets fast höga. Och sen väntar jag en sekund där nere, sen trycker jag. Ja, nu är jag med. Sen Australian pull-ups. Och han... Så det är det jag har limmat upp själv som jag tänkte köra nu. Även om du godkänner det. Nej, men det är bra övningar. Det är bra övningar. Okej. Kanske jag lägger in någonting mer sen efter. Vi kan... Approva det. Vad har vi? Jävlar. Här ville han se mitt handstående och hans tips var att jag skulle vara längre ifrån och pusha ut mig själv lite med benet för att hitta en balans. Jättebra tips, det här tar jag med mig. Och det är här jag får lära mig det här med handstand push-up som jag gjorde helt fel. Och sen hade det inte gått så. Lite mer framåt. Utan man går här. Okej, jag har kört ner. Jag fattar. Men protraction och sen så trycker ner höften. Och sen är luta fram. Åh, helvete. Och bara hålla egentligen. Det ser fett nice ut. Nej, ja, snyggt. Och bara hålla. Den är underskattad. Ah, shit. Så nu är du helt raka så du bara axlar. Böj dem för att komma lite mer fram. Det är helt bra. Nu är du rakt upp. Så bara sänka långsamt. Det här är fan bra ändå. Så då är det upp. Men sen bara raka benet här så sätter du upp dem. Ja. Och bara hänger här. Där ja. Och härifrån sen så kan man känna om man vill köra one leg. Straddle går ju också på den. Det är lättare så. Ja. Och sen så bara släpper sen. Det är helt raka armar. Och sen så vill du ha upper traction också. Det ska vara bakom mig. Nej, hur var det när jag höll det här? Det är fan, det är bra! Exakt! Det här var bra! Det verkar faktiskt som alla de här svåra övningarna kan jag göra med band. Så det är också någonting jag tar med mig från det här passet. Där gick benen lite utåt, så det är mer bara så här att benen, om det står upp så, så ska de bara vinklas ner. Båda benen ner, utåt, så, här. Okej, okay. Åh oh shit, det går ju. Det går. Det går. Okej, okay, en till. Shit. Nej! Nej! Så det var allt för första veckan. Jag insåg även att jag faktiskt kan stå på händer hemma också. Jag behöver inte vara på gymmet. Nej, men vill ni se mer av det här, typ kosten eller vikt? Jag vet inte fan vad man vill kolla på. Men kommentera så att jag vet, så ses vi i vecka 2. Tack för att ni kollade.